Ja, vi står och tankar båten i mitten av januari. Det är fruktansvärt trevligt. Det är inte alla gånger man gör det. Alltså. Nu sitter vi i bilen här och vi är på väg till ett superhett gäddfiske. Det är januari månad och fortfarande ingen snö, ingen is här i mellersta Sverige. Och vi ska åka till en stor sjö och fiska stor gädda. Vad är våra mål med den här resan, Viktor? Planen är att ta en lång gädda och hoppas att den är riktigt tjock också. Med andra ord, slösa jävligt många tusenlappar och inte få någon stor gädda. Nu kör vi! Vi ska dra till första stället. Vi är så jäkla laddade och det är fortfarande mörkt. Så vi är bra tid. Nu kör vi! Nu är vi framme och ska börja fiska. Det ljusnade precis till lite mer här. Men vi är heta på det idag. Det är så jäkla klockren vind. Det är bara lite gammal sjö som ligger här nu. Men annars så ska det vara riktigt bra vind idag och klockrena förutsättningar. Så vi ska nöta upp dem nu. One by one, take them all. Det första kastet för idag. Nu tar vi dem. Vilket jävla hugga på håkan! Ta hoven. Jag kan hova den själv om jag bara får. Bra. Den är bra tjock alltså. Fan vad de är välmatade. Vilket hugg, såg allting alltså. Såg du också på här eller? Ja. Helt sjukt. Kom vi in bakom ön och då bara tredje kastet så bara smackar den på skitgrund, skitcool. Ja, gäddan ligger i hoven. Kör lite avkrokningsmatta på den här för den har svalt. Blöter ner mattan. Lägger den på underkastdäck här. Tar vågnätet. Blöter ner det och så om den är en vägfisk är det, ja men det är det va. Det är klart vi vill väga den liksom. Nej för fan vad gött alltså. Det är fet alltså. Bra. Ja, det är nog fan en 9 alltså. Ja, det kan vara 8-7. Ja, nej, jag tror att det är en 9. Den är så jävla tjock. Riktigt fin fisk, så jäkla fet alltså. Ska hon få gå tillbaka. 111 cm, 9,2. Grymt bra start. Fy fan vad roligt. Nu är man så här slemmig och iskall och blöt. Men det är precis som det ska vara i mitten av januari. Nu har vi kommit till nästa spot här. Och det är lite hit and run fiske. Man får åka runt och så får man en fisk lite här och var. Får vi se om det nappar någon fin fisk här också. Och här där vi fiskar nu så är det ju väldigt stora vattenmassor. Och vi fiskar ju exponerade ställen. Grynner och kanter. Och det vi gör är att vi har båten i rörelse framåt i princip hela tiden. Och det är för att vi vill hitta... Vi vill täcka vatten och hitta fisken. För det är så oftast fisken står här. Den står utspridd på heta ställen och heta grynner. Och det gäller att täcka vatten. Och rätt vad det är så stöter man på en bättre fisk. Ja, vi har inte haft så mycket vind idag. Nu har det mojnat ännu mer så vi har beslutat oss för att åka så långt ut vi bara kan nästan. Nu är vi på ett intressant flak här så vi ska se om vi hittar lite baitfish och få lite feeling för det här stället. Nu har vi letat på en stor flada och det som var intressant just med det här stället var att på den här delen av flaket så hittar vi mycket berg och stora stenar och det är precis det vi letar efter. Nu ska vi åka upp här en 100 meter och sen kanske kasta i ett drivankar och sen bara fiska det här riktigt ordentligt. Så nu ligger vi på ett stort flak här, eller på kanten av ett stort flak och nu är det 11 meter men där vi kastar in så är det 7-8 meter och sen blir det grundtoppar lite längre fram. Och här känns det som att det kan gå upp vad som helst. Alltså storfiskefiske, det är verkligen, det är så jäkla mentalt alltså.
Det gäller verkligen att ligga på rätt ställen och ligga och nöta med beten som det kanske inte hugger på. Eller hur? Ja, så är det. Sen är det bara att driva ett sånt här flak och sen så är det bara att åka upp en stor motor och driva om det. Så kan du göra så. Du kan ligga på sånt här flak en hel dag. Ja, verkligen. Sen kanske du bommar, men sen kanske det blir success också. Liksom. Ja, dra på en... Jag ska inte jinxa något. Smällde på precis vid gryntoppen. Den är ju inte asliten i alla fall. Kolla. Nu går den verkligen. Ja, men den är fin. Sitter i mungipan. Åh. Bra fight. Oj, oj, oj. Stark fisk. Kul. Försöker handlanda den här då. Får vi se om vi får en chans på det. Ja, fina de är här. Jag tar bort betet lite fort. Fin fisk. Välmatad. En bra puka på den här. Hela vägen bak. Gäddorna har ju redan börjat få rom i buken nu i januari. Det ser man tydligt. Och det här är en så himla välmående fisk. På runt 5 kilo. Smackade på bra. Vi har legat och driftat här mitt ute på ett flak liksom in the middle of nowhere. Och så är det en gryntopp som sticker upp och runt om så är det 5-7 meter. Och den här högg några meter från grundtoppen på 5 meter. Jättekul, nu släpper vi tillbaka den här så den får börja förbereda sig för leken. Och där drog den. Härligt. Ja, men vad kul, det är så nice. Det är bara att ligga och nöta på dem. Kan man fiska så här långt ut så är det på grynnorna så är det riktigt giftigt. Det är så himla trögt, vi har verkligen nött på. Och rätt vad det är så kommer ett hugg och det känns som att vi är på helt rätt ställe då. Så det är bara att nöta på. Vi har hur mycket att fiska på här som helst. Så nu tar vi en till gädda och nöter på lite här. Ja, det är så härligt när man fiskar stor gädda på såna här grynnor. Man vet ju aldrig vad som hugger. Och sen en femma är ändå, det är tunga fiskar. Ja, och bastanta hugg. Ja, man vet, alltså första 5 sekunderna så kan det ju vara vad som helst. Ja, det är sant. Men sen är det ju så, får du en stor fisk, då är det tungt på riktigt från början. Då vet du ju vad det är någonting ordentligt. Liksom. Ja. Kolla pukan på den där. Riktigt fin firre, tjock och fet. Det är så här vi vill ha dem, så här tjocka. Saknas det bara lite längd på en sån här till så. Nu ska vi ta nästa fisk. Så jäkla roligt för så går veva betet så kör jag alltid vevstopp. Så när jag ska börja veva betet efter vevstoppet så känner jag inte betet. Och efter 2 vevtag då vet jag ju liksom någonstans att det är en fisk på nu. Så jag bara sätter ett mothugg och då blir det ju bara tvärnit. Så jag kände inte egentligen hugget. Men så roligt. Ja, nu har vi precis driftat en 3:e gång på den här stora grynnan som vi körde på. Vi fick ingen mer fisk. Så nu kommer vi testa en ny exponerad grynna lite längre bort. Ska jag prova ett nytt bete. Kör en Wolf Shad i den här färgen. Får vi se om det är melodin för att fånga de här stora gäddorna som vi är på jakt efter. Kör faktiskt en fjäderring istället för betesloss. Så man inte riskerar att den ska gå upp under fight eller utkast. Faktiskt ganska smart. Ja, nu har vi kommit fram till troligtvis det sista stället. Det här är också en stor grynna och vi kommer drifta hela grynnan med vinden ner. Och förhoppningsvis kanske vi kan göra det 2 gånger innan dagen är slut. Men det har varit trögt här på eftermiddagen. Vi har inte fått någon mer gädda och inte någon kontakt heller. Så vi får se om skymningen har något att bjuda på. Vad hände med vår storfisksatsning? Den är mindre än betet.
Jag basslandar den här. Ja, de här ska jag också äta liksom. Ja, nu är vi klara för den här gången. Vi ska slita upp båten nu. Stämmer bra. Ja, det är trögt att fiska gädda i januari och vi har Det nött krävs på. ett fruktansvärt pannben. Ja, det gör det. Ja. Men vi ska på dem igen. Vi fick en hyfsat fin gädda och det är roligt. Glöm inte att prenumerera på den här kanalen och likea gärna filmen om ni gillar det här. Så ska vi snickra ihop något mer i framtiden här. Vi ses nästa gång. Ha det bra ni. Ciao, ciao. Ciao!